Tidigt på kvällen. Genom fönstret silar blekt sommarljus in över borden. Fem asiater, det lilla köket på Kina, Thai, Vietnam, takeaway-restaurangen. En ung kines med våldsamt hantverk. Bockade risnudlar med kyckling, färska grönsaker och pikant jordnötssås. Medelstarkt kryddad. Tandval! Den lille har tandval! Blör av blör! Den lille! Längst fram sätter sig två flygvärdinnor. Vid fönsterbordet. Bord nummer 11. God dag. Inte skrika så! Den första flygvärdinnan säger... God dag. Andra flygvärdinnan säger... God dag. God dag. Tannen måste glas ut. Vad vill ni ha att göra lika? God dag. God dag. En ljummen sensommarkväll. En gammal man. Grått hår. Mycket smal. Utmärglad. Kanske sjuk. Står på balkongen till sin lägenhet. Hans sondotter har kommit och hälsat på honom. Farfar! Farfar! Hon bor med sin pojkvän i en liten taklägenhet i samma hus. Och nu har hon tänkt berätta någonting alldeles speciellt för sin farfar. Någonting alldeles speciellt. Men det gör hon inte. För farfar verkar frånvarande. Hans tankar är någon annanstans, eller så har han bekymmer. Nedanför den, de röda lyktorna från Kina Thai Vietnam takeaway-restaurangen Gyllene Draken. I köket arbetar enligt uppgift bara vietnameser. Om det nu stämmer. Den gamle säger... Om jag fick önska mig något... Bredvid den gamle på balkongen en pur ung kvinna. Högst 18. Hon är otroligt ung. Hon är otroligt vacker. Hon säger... Vadå farfar? Vad skulle du önska dig? Den gamle ser på den unga flickan. Mitt barnbarn! Jag ser på mitt barnbarn! Du! Kort paus. Du som är så ung! Kort paus. Du är så otroligt vacker! Tycker du verkligen det, farfar? Paus. Tänk, sen när jag är lika gammal som du, hur tror du jag ser ut då? Det kommer jag inte att få uppleva längre! Det kommer jag inte att få uppleva längre! Mm.
skratta. Du skrattar! Då ligger jag för länge sedan i graven. Då är jag död sedan länge. Vad var det du skulle säga tidigare? Vadå? Vadå? Du sa om jag fick önska mig något. Ja. Ja, det sa jag. Om jag fick älska mig något. Han håller en lång paus. I handen har han det tomma vinglaset. Framför dem på bordet de tomma folieformarna. En 101 sukiyaki, bockad biff med murklor, bambuskott och glasnudlar. Och en B2 morotscurry, en vietnamesisk specialitet. De beställde jag till hämtning där, nere, på Gyllene draken. Han stirrar ut i skymningsljuset. Han säger inget. Och sen... Och du! Vad skulle du älska dig? Ja... Vadå? Du har inte ännu sagt vad du skulle önska dig. Paus. I köket på Thai Chino Vietnamrestaurangen Gyllene draken. Det är trångt. Nu är det långt där, inga platser. Det är en femma som jag alltid ska kocka som jobbar här. Inga brottar han. Den lille. Han som letar efter sin syster. Han, den lille. Aj! Vi kallar honom den lille. Och det gör ont. Tandvall. Inte skrika, inte skrika. Skrikande tas på knasterna. Vi kallar honom den lilla för att han är nu. Han är fortfarande ny här. Han har inte varit här så länge. Och han har inga pengar. Han har inga papper. Så tandläkare kan han inte gå till. Oj! En äppelsaflott, ett glas ditt vitt i flygbadinnarna. Glas ut! Hur då? Hur då? Ja, glä ut den! Glä ut den bara! Det är det enda sättet! Glä ut den bara, vi hjälper! Sätt dig ut den! Glä ut den bara! Det är det enda sättet! Glä ut den! Glä ut den! Glä ut den! Man får inte låsa den! Det är det enda sättet! Mannen är randiga skjortan. Nästan 40. Kanske. Han har redan druckit lite för mycket. Han sitter ensam i sin lägenhet vid köksbordet. Stirrar på Fuji och på kylskåpet. Hans sambo har lämnat honom. Eller så funderar hon på att lämna honom. Och nu hoppas han att hon kommer tillbaka. Han säger... Jag önskar att hon aldrig hade träffat honom. Om hon bara inte hade träffat honom. Lite grov, lite förtvivlad. Om hon bara inte hade träffat honom. En plötslig gest. Som ledde till att jag häller ut en skvätt öl över byxorna. Två unga människor i deras gemensamma dagning, ett kärlekspar. De har bara gått ihop några månader. En härlig tid som vi aldrig kommer att glömma. På bottenvåningen Gyllene draken. Den unga kvinnan har precis kommit tillbaka från sin farfar som bor i samma hus. Hennes pojkvän, den unga mannen, säger... Hur kunde det gå så? Hon... Jag vet inte. Men hur kunde det gå så? Jag vet inte. Jag vet inte hur det gick så. Det kan inte vara sant. Det kan inte vara sant. Ingen aning om hur det blev så. Men du sa ju. Sa jag? Men du sa ju att det kunde gå så. Jo, men så var det ju också.
så jag hade ingen aning om att det kunde gå så. Det här är en katastrof. Det är en total katastrof. Allt var fortfarande bra. Allt var bra för en stund sedan. Och nu, hur ska vi... Vi är alldeles för... Kort paus. Och pengar! Var ska vi få tag i? Kort paus. Lägenheten är för liten för tre. Oj, just tänkte du. Du tänkte, du skulle ju börja på... Kort paus. En total katastrof! I det lilla köket på Kina tar i Vietnam TKV-restaurangen Gyllene Drak. De heter Vokpanolna, Naskoholna, Flitröken och Klockan. Och den vietnamesiska kalendern. Det falska suget. Det falska suget efter kalamellan. Och det hade han alltid haft. Det hade man redan hemma. Får jag se på tanden. Åh, herregud. Helt svalt. Flygvärdinnorna beställer. Nummer 25. Hej! Och nummer 6. En nummer 25 och en nummer 6. Och det är rullar med kycklingfilé och dagisoppa. Hur ska man kunna gå till tandläkaren? En nummer 31 och två nummer 17 till rollbordet och nummer 25 och nummer 6 till kvinnorna vid födslet bor nummer 11. Hela sommaren samla myran flitigt matbit. Medan hennes granne, syrsan, musicerar och musicerar. Den spelar dag ut och dag in. Och myran arbetar och arbetar. Bar de tunga matbitarna i sitt förråd. Medan syrsans sång göd över fältet. Men så kom vintern. Och vintern var kall. Rosten kom. Så kom snön. Syrsan hade ingenting att äta. Den svalt. Ingen musik längre. Till slut gick syrsan till myran. Vem skulle den annars gå till? För att be om någonting att äta. Snälla, kan jag få någonting att äta? Jag har inte ätit på flera dagar. Inget svar. Snälla, jag är så hungrig. Inget svar och myran undviker syrsans blick. Syrsan ser eländig ut. Snälla, snälla, jag måste få någonting att äta. Snälla, snälla, jag behöver någonting att äta. Nu tittar myran upp. Du får ingenting. Av mig får du ingenting. Hela sommaren arbetar du inte en enda dag. Inte en enda dag. Men det kommer an på mig ska du svälta igen. Du får ingenting. Hör du det? Ingenting. I köket till en fyrarumslägenhet. Ett par våningar över restaurangen Gyllene Draken. Mannen i randiga skjortan som spilt öl på sina byxor och en kvinna. Eller... Röd. Hörnet är rostfria kylskåpet som det köpt tillsammans. Det mesta här är gemensamma inköp. Investeringar i en gemensam framtid. Utflykterna på helgerna till varuhusens möbel- och köksavdelningar under första tiden. Här är inte här så mycket, då det nästan allt saknades. Vi behöver en flasköppnare, vi behöver en pepparkvarn. Vi behöver en ny stekpanna. Varför det? Duger inte den gamla? Den gamla stekpannan är så ful. Vi behöver några glas. Vad tycker du om den där golvlampan? Vi behöver en salladsskål.
Han är tillbaks. Tror det passar att komma nu. Ser mannen i randiga skjorta. Nu är du här. Nu är det för sent. För sent. Nu vill jag inte mera. Jag orkar inte mera. Jag har väntat och väntat och hoppat. Nej! Nu är det för sent. Han dricker. Om du bara inte hade träffat honom. Kort paus. Titta så jag ser ut. Jag har spillt över byxorna. Och den här skjortan. Den här skjortan, de här jävla ränderna. Jag kommer direkt från jobbet. Jo, jag kom hit direkt. Det är klart att jag hoppas att det skulle träffa dig här. Vi måste ha på oss det här. Alla har kostym och slips, jo. Vad är det? Det är så! Det är mitt liv! Vad tycker du om den här klänningen? Klänningen som du. Kort paus. Jag tänkte att jag tar på den igen. Jag ville. Kom hit. Varför kom hit? Bara gå ner och äta någonting sådär bara. Vi låter som om ingen har hänt. Kort paus. Ska vi. Kort paus. Vill ha tillbaks allt. Örhängen och smyckena. Kort paus. Och ringen. Vill du ha tillbaks ringen? Du ser ut. Du ser helt in i den här klänningen. Den här klänningen. Du är så sanslös vacker. Håret som försvinner. Tänderna som ramlar ut. När man blir äldre. Tandlös! Jag skulle ha trott det! Att tänderna verkligen ramlar ut. Jag önskar att jag borde som jag var förut. Jag önskar att jag borde igen. Jag önskar att allting skulle vara som det var förut. En skallra. Det är en spellosa. Det unga paret är sin första gemensamma lägenhet. De har haft en så härlig tid tillsammans i sin första lägenhet. Varför har du köpt allt det här? För att... Varför? Så att du väljer dig. Så att du blir glad. Jag är inte glad. Jag är inte glad. Jag har köpt sakerna så att det ska bli lättare för dig att börja bli glad. Hur ska jag kunna börja bli glad? Jag är inte glad! Längst in i köket på Kina, Thai, Vietnamrestaurangen, Gyllene Draken. Lycknad! Lycknad! Ta en sup! Den lille han tålar i ögonen! 30 år född i Qingdao i Gula havet. Låt bort allt härifrån! Den smala hela den sup i den lilles vid upp den mun. Nummer 24. Bangkok tallrik. Anka med färska champinjoner.
och paprika, bambuskott, citrongräs och röd curry kokossås med en stark krydda. Lilla kinesen sklikar och sklikar och splittar han inte. Nummer 51. Bad med mao mang nya. Vokadbiff med paprika, lök, morötter, cashewnötter, jordnöt, kokosmjölksås. Nu svimmar han snart. Han svimmar när som helst. Tanden måste glas ut. Tanden måste glas ut. Ja. Det gör ont. Det gör ont. Under den lilla diskbänken. Allt är smutt, allt är trångt, allt är stelt. Det är fem som lagar mat här. Allt är trångt. Det var några kaffan i kvadratmeter, kanske fyra eller fem. Gaslovarna, fritösen, arbetsbänkarna, kylskåpet, det brumbrevis som är förråd. Det klockan på väggen och kalendern från den vietnamesiska grossisten med bilder från Vietnam. Nummer 13, satéspett med kycklingfiléer med jordnötssås. Under diskbänken. Under diskbänken står verktygslådan. Verktygslådan! Den lådan låter kongen. Den använder vi alltid till gaslovorna. Nej, inte Tommy, snälla. Inte Tommy. Var inte ledd, min vän. Var inte ledd. Den tjocka hela split på tången. Öppna munnen. Öppna munnen! Nej! Jag har lagt split i munnen på honom. Det hjälper. Det hjälper. Så väl. Aj, aj. Är det den där? Ja, den tjocka flån med tången på tanden. Eller den där? Högra flantan ser inte bra ut. Den vänstra flantan ser inte heller bra ut. Den tjocka flån med tången på tanden. Båda två ser för jävliga ut. Bredvid gyllene draken ligger en liten livsmedelsaffär som har nattöppet. Här finns allt. Livsmedel, sprit, tobak, allt man behöver. Här finns olja, pasta, ris, ost, korv, färdiglagat, mjölk, glass, grönsaker, frukt. Här finns tidskrifter, dagstidningar, veckotidningar, lotto. Här finns till och med rengöringsmedel, två, tandkräm, blöjor. Alla hittar vad de behöver. Här finns allt. Det är så trångt i butiken att man knappt kan röra sig. Butiksägare. Mannen i livsmedelsbutiken, Hans, har hämtat någonting att äta från Gyllene draken. Nummer 103, som alltid. Eller som han för det mesta brukar ta. Två ugnsbakad biff med bambuskott, lök, paprika, grönsaker och vitlök. Starkt kryddad. Extra starkt kryddar. Myran, fråga syrsan vad den kan. Om den kan något särskilt. Ah, vad kan du då? Ah, jag så dansa. Men dansa då, dansa. Ah, ser du, om du vill ha något så måste du göra dig förtjänt av det. Ah, visa nu, dansa på mig, dansa. Syrsan, dansa för myren. Ah, ja. Ja, vad ska det där vara bra för?
Och vad har jag för nytta av det? Det ser ganska bra ut när du dansar. Men det intresserar oss inte. Det intresserar oss inte, skvart! I det lilla köket på Kina tar Vietnam takeaway-restaurangen Gyllene Drag. Den gamle, talarpinne och stickade det in i hålet på tanden. Pinnen! En sån här träpinne som vi annars använder till nummer 13, satéspett med jordnötssås. Lagt in i hålet på den där tanden! Helt ihålig, den är där. Nummer 76. Dan Chiao Van Pag. Grön curry med blandade grönsaker och kokosmjölk med thai-basilika. Skrik inte! Det är snart över! Myran kommer med förslag till den hungriga syrsan. Du kan ju stela. Om du vill ha något så måste jag göra dig förtjänt av det. Vad sägs om att gå runt och stela? Ja, du kan gå runt och stela. Eller? Nu kommer bort. I köket på Taichina vid ett damlrestaurang en gyllene drake. Den gamle talimetongen. Jag talimetongen. Men det är inte så lätt, för det lilla vrider huvudet hit och dit. Hit och dit, hela tiden hit och dit. Myran hyr ut syrsan till andra myror. Myrorna är kåta på syrsan. De tycker hon är simpel. De tycker hon är sexy. De gillar syrsans accent. Om man nu kan säga att myrorna förstår, eller syrsan förstår myrornas språk, men de ord som är viktigast för myrorna har de i alla fall lärt syrsan. För myrorna är syrsan en kåt slina. De gör vad de vill med henne. De ger henne vad hon tål. De knullar henne skoningslöst och utan paus, den ene efter den andra. Som belöning får syrsan lite mat efteråt. Lite små delar av döda flugor. Ibland får hon ingenting. Då säger myrorna att syrsan ska vara glad att hon har tak över huvudet. Att hon ska vara glad att de inte skickar hem henne. Tillbaks. Tillbaks i snön. I köket på Taichina vid Vietnam-restaurangen, Gyllene Draken. Den gamle talimetongen. Ja, jag tar livetongen, men det är inte så lätt för det lilla vrider huvudet. Hit, hit, hit och dit. Se upp, för annars drar det riskat han till misstag. Men den smale håller den lilla, håller fast honom. Ta en liten sup till, ja. Nummer 74. Bun, ciao, gyo, ciao. Mockade knappliga vårrullar, sallad, bönor, gurka, jordnötter, vietnamesisk basilika och koriander. Kan du nu se det? Kan du nu? Lovli! Lovli! Jag tar in med tången. Nummer 13. Satéspett med kycklingfiléer. Jag tog in med tången. Den lille skriker. Den högla flamtanden och den blodiga, halvlutna tanden flyger genom luften. I en båge genom luften! Tanden flyger och flyger och flyger.
Kvinnan i röd klänning har packat ihop några saker. Bara det nödvändigaste att ta på sig. Allt annat blir kvar här. De gemensamma inköpen och investeringarna i en gemensam framtid. Som flaskeöppnaren, pepparkvarnen, stekpannan, glasen, golvlampan. Salladskålen. Hennes man, eller hennes före detta man, var ganska berusad mot slutet av uppgörelsen. Till slut sprang han ut för att hämta något mer att dricka från den lilla livsmedelsbutiken på bottenvåningen. Öl eller vin eller sprit. Kvinnan i köket. Han har inte kommit tillbaka. Hon kommer inte att vänta länge till. Det kan ju inte vara så. Kort paus. Det kan ju inte vara så att jag har gift mig med fel man. Kort paus. Det kan ju inte vara så att allting kraschar nu. Så var det han som gör på rinkan. Senare. Han dansar bra. Han dansar otroligt bra. Dansade du med honom? Ja. Kortfals. Ja, det gjorde jag. Kortfals. Jag är förälskad. Men. Det var aldrig så att jag tänkte lämna min man för det. Aldrig. Det var bara så att det blev mycket större hela tiden. Det blev för stort. Plötsligt så tyckte jag att det med den andra var någonting mycket större än någonting jag någonsin hade upplevt med min man. Allt annat blekna. Du ljög för mig! Till slut, ett hemligt veckoslut i Venedig. Jag ljög. Jag sa att jag åkte med min bästa väninna Eva, som jag känner redan från grundskolan, när vi sprang omkring med långa flätor båda två. Eva, hon är ändå alltid bortrest och bortla mig inte här ut, säger hon. Eva backade upp alltihop. Hon ljög. För min skull. Hon sa att det var härligt i Venedig. Det var verkligen härligt. Det var riktigt härligt.
Men den flyger och flyger. Och flyger och flyger. Och flyger och flyger genom det pyttelilla köket på Gyllene Ratt. Den odutelagna tanden flyger och flyger. Och flyger och flyger. Och landar. I mockpannan. Med nummer B2. Mockade grönsaker. Vad är det? Jag är lite klokan. Jag är lite klokan. Hon är 69 år gammal, nästan 70. Född på norra sidan av det kinesiska höglandet. Långt borta, långt härifrån. Nu vill du ta den stora skeden och fiska upp tanden ur bocken. Soppa en sak, Mars. Nummer 6. Bort, bort med tanden ur bockpannan. Med nummer 82 bockade risnudlar. Jag tar den stora skeden och ska precis plocka upp tanden ur bockpannan. Nummer 6. Ta en soppa med stellemlad, checklingfilé. Tanden flyger upp ur bockpannan och flyger och flyger och flyger och landar i sopptallriken med nummer 6 thaisoppan med strimlad kycklingfilé, kokosmjölk, thai ingefära, sötta tomater, champinjoner, citronbad, citronväs, starkt kryddad. Soppa nummer 6 tas precis ut. Den tas precis ut av den vackra, smala. Hon är 26 år gammal, väger högst 50 kilo från Tom King-golfen. Soppa nummer 6 tas precis ut, den tas precis ut. Bord nummer 11. Två kvinnor vid fönstret. 28 och 31. Båda i mörkblå uniformer, såna som flygvärdinnor har. Den ena är blondin, den andra har mörkbrunt hår. De två är ofta här, de bor tillsammans här i det här huset. De delar en lägenhet. De kommer ofta ner hit. Men den mörka har också en manlig bekant som hon ibland kommer dragandes med. Den ena har beställt nummer 25. Bamipat, bockade äggnudlar med kycklingfilé. Och den andra har beställt nummer 6. Thai-soppa med strimlad kycklingfilé, kokosmjölk, thai-ingefära, tomater, champinjoner, citrongräs, citronblad, starkt kryddad. Båda är trötta. Båda har en lång flygning bakom sig. De kommer från Santiago de Chile. Det är nästan i södra änden av världen. Sen har de flugit över Anderna. Och så mellanlandar de i Buenos Aires. Buenos Aires kan vara otroligt vackert. Men de hade ingen möjlighet att se stan. Sen talar de om saker som rullkoffertar och uniformer och frisyrer och kollegor. De två delar en lägenhet här i huset. Båda två är verkligen Och den snygga servitrisen bär in deras mat. En nummer 25. Ja, nummer 25. Jag bockade äggnudlar med kycklingfilé. Och nummer 6. Ja, nummer 6. Kanske bara med spelinglar kycklingfilé. Kokosmjölk, thai ingefära, tomater, champinjoner, citrongräs och citronblad. Starkt klyda. Och sedan äter ni utan att säga ett ord. Hon är en dålig. En lilla. Har du prövat? Eller borde du testa någon gång? Hon gör allt. För att få någonting att äta så. Så gör hon allt. Allt. Alltså verkligen allt. Det var ingen bra idé att gå ut och äta tillsammans efter en så lång flygning. Vad har man då att säga till varandra? Det hade varit bättre om de hade gått direkt upp till sin lägenhet, men de hade bestämt det. Och på något sätt så höll de fast vid det. Efter 18 timmars flygningar hade inte mycket att säga till varandra. Inte något nytt i alla fall. Och luften i flygplanet, den långa flygningen. Den långa flygningen över vattnet. På bildskärmarna ser man senare hur planet kryper upp längs med Afrikas västkust i en hastighet av 900 km i timmen. Och luften i flygplanet är fruktansvärd.
när jag flyger över Atlanten så tänker jag alltid på hajar. Men när man ser det genom fönstret så är det mycket man ser. Planet kommer boka till sista plats chilenare, argentinare och bolivianer med indianska ansikten. Maten serveras. Man får välja mellan kycklingfrikassé och pasta. Och när ni har flugit förbi Angola, Gabun, Liberia, Sierra Leone och är på samma latitud som Gambia, Senegal, Mauretanien, då säger Inna, en av de två flygvärdinnorna, till Eva, den andra flygvärdinnan. Titta där nere. Vad är det? Titta, där. Jag ser ingenting, vad är det? Där! Men titta då! Jag ser ingenting, det är bara vatten! Nej, där! Hallå! Där! Är det inte en båt? En båt? Det kan du väl inte se härifrån? Jo, en båt full med människor. Ser du inte? På 10 000 meters höjd. En gammal man kom fram till Syrsa och sa: knulla mig! Sätt igång då! Knulla mig! Jag vill vara ung igen! Och syrsan gjorde vad den kunde. Men mannen kunde inte bli ung igen. Hur syrsan än ansträngde sig. Om jag fick önska mig något, sa den gamle. Och sen sa han inte något på länge. Och syrsan gjorde vad den kunde och mannen sa inte något på länge. Och till slut blev han förbannad. Han blev förbannad på sig själv. På åldern. På det att han inte kunde vara ung längre. Och till slut blev han förbannad på syrsan. Jag trodde du var bra på det! Nej, jag trodde du var bra på det! Och eftersom han blev så förbannad så blev han orättvis. Och han blev grov. Våldsam. Ja, han kunde inte vara ung längre. Men han var fortfarande tung och kraftig. Och han slet av syrsan ett känselspröt. Du vet här, Inga och Eva, de båda flygvärdena, nummer 25 och nummer 6. Och samtalet flammar upp bara som hastigast en enda gång. När de pratar om solnedgången på väg västerut. Vi pratar om hur natten bryter in ovanför molnen när dagen är slut. Sen är sliten, stukad, främmande, lång. Och de pratar om soluppgången på väg österut. Vi pratar om dagbläckningen ovanför molnen. Röd och overklig. En soluppgång som planet flyger in. Servitrisen frågar, ska det vara något mer att dricka? Ska det vara något mellanöd eller kak?
Nej, tack. Vi ler, alla tre ler. Flickan, servitrisen 26 från Tonkingolfen, Eva, den andra flygvärdinnan 28, mörkt hår, och Inga, den andra flygvärdinnan, blondin 31. Alla tre ler. Servitrisen går sin väg. Nu fortsätter Eva, den mörkhåriga flygvärdinnan, äta nummer 25, Bami Pat. Och Inga, den blonda flygvärdinnan, äter nummer 6, Thaisoppa. Vill du smaka lite, Eva? Ja, Inga, gärna. Hon surfar i sig soppan från skeden. Eva surfar i sig soppan från skeden. Den bästa asiatiska soppa jag någonsin har ätit åt jag i San Francisco. Ja, så? Ja, i San Francisco. Otroligt! Vad god den är! Otroligt! Ja, eller hur? Och då hittar Ilma på botten av sopptallriken där. Men mellan citrongräset och taiginfarran och tomaterna och champinjonerna. En tand. En blodig tand. En människas framtand med lite kargismyndig. Där. På botten av sopptallriken ligger tanden. En tand. En blodig tand med lite kargismyndig. En människas framtand. Det är äckligt. Säger den mörka. Jag äter inte bitbil. En människas framtand! Det är äckligt! Jag äter inte bitbil! Vi går! Jag går! Jag stannar inte en minut till! Äckligt! Det är äckligt! En tand! En blodig tand i soppan! Kom här du! Kom dit! Reser sig, går, rusar ut! Inga 31 sitter kvar. Och skeden framför henne tanden med det hemska hålet. Hon stirrar och stirrar på tanden. Somliga hittar en gyllene ring i fiskens buk. Somliga hittar en diamant i det höga gräset. I tandluckan på den lille i köket på Taichina med namnrestaurangen Gyllene Draken slutar inte att blöda. Jag får se igen. Som på kvällen är på väg upp för trapporna till sin lägenhet. I hennes handväska ett läppstift, en dörrnyckel, makeup, aspirin, tamponger, en guldspetspenna, en liten adressbok, en mobil, näsdukar, gamla biobiljetter, japanska tändstickor, cigaretter, ett kvitto på en tröja, ett par billiga solglasögon från Chile. Inlindar i en röd pappersnäsduk. En människas framtand med otäck kargespinn. Den lilla rullar huvudet tillbaka och den gamle försöker täppa till hårt i överkäppen. Den gamle säger, men vad är det här? Men vad är det här? P3. Heks haoks haoot. Vietnamesisk specialitet med doftris i marinerat citrongräs, vietnamesiska svampar, tomater, paprika, lök, vitlök, sesam. Det kan inte vara möjligt. Vadå? Alltså, det kan inte vara möjligt. Vadå? Det här är någon. Fargo! Det är någon där inne. Var då? I hålet. Livsmedelsbutiken, bra.
bredvid restaurangen. Mannen är randiga skjortan. Byxorna som är nedspilla med öl har blivit kvar. Spritflaskan öppnar redan i butiken och nu står de i disken bredvid bogen och kassaapparaten och dricker med butiksägaren Hans. Han säger, ja men låt henne vara, ja men låt henne vara. Låt henne vara! Låt henne vara! Hör, kör, kör, kör! Precis som mannen i randiga skjortan är Hans tämligen packad. Kör, kör till Åsbrott. Nej, det känner jag inte. Det går så här. Du ska aldrig sörja för en kvinnas skull. Ja. Eller... Du ska aldrig, aldrig bli upprörd för en kvinnas skull. En man ska aldrig gråta för en kvinnas skull. Jag får inte det här för ihop. Jag har någonting speciellt för dig. Kanske. Kom här! Han slår sig butiken inifrån. Bakom den massiva disken öppnar han en låda vid första anblicken full av tummibar och skruvar och tar fram en nyckel. Kom. Nu får vi se. Kanske. Du är min vän. Kom. Syrsan väntar i myrans mörka förråd på att vintern ska dra förbi. Den väntar och väntar. Men den har förlorat känslan för tiden. Eftersom den inte sett solen på så länge. Den har ingen aning om hur länge den har varit här. Ibland tänker den att vintern kanske redan är förbi. Det kanske redan är sommar där ute. På restauranghyllan är draken. Nummer 41. Thai chicken. Sallad, bönor, gurka. Rödkurri, kokossås, stark kryddad. Det kan inte vara möjligt. Hallå! Det kan inte vara möjligt. Vadå? Det är någon där. Vadå? Det är någon där inne. I tandluckan på den lilla kinesen sitter en grupp människor i en cirkel. Varför ringar du aldrig? Ring någon gång. Vi väntar så att du ska ringa innan. I tandluckan där det inte hade slutat blöda sitter min mamma, min pappa, mina farbror, min fastare och några. Varför ringer du aldrig? Ring någon gång. Det är så oroligt. Säger mamman. Jag undrar om du någonsin kom flamma. Och min pappa säger. Jag vill så gärna veta vad du är, min son. Vad är du, min son, son? Jag är i köket och jag är tracken och man har dragit ut en tand på mig. En tand? Så fruktansvärt. Men vad du, Men vad du? Tjänar du, bla bla bla? Jag vet varför du ska få tillbaks alltihop. Och din syster, stan. Har du hittat din syster eller nananananan? Jag måste sluta nu, har du bra level? Level min gosse och sköt om dig, nej. Har du hittat din syster ledan, Nej, jag har inte hittat henne och jag vet faktiskt inte var jag ska leta. Sköt om dig riktigt mycket, Vad är sant? Jag måste sluta nu, du flöder så mycket, ha det bra! Resan? Nåja, det berättar jag om en annan gång. Leve! Leve, min gosse, sköt om dig, nej. En ung man kommer till myren och sa. Du har ju den där syrsan i din lägenhet. Vad kostar det per timme? En kort stund senare var den unge mannen ensam med syrsan på rummen. Det var så mycket. Bara en säng, ett bord, en stol. Min fru är gravid, förstår du? Sa han. Jag vill inte ha barnet. Och sen hon blev gravid kan jag inte röra henne.
tycker det är äckligt. Jag fick fixa ett nytt jobb, annars skulle pengarna inte räcka till tre. Nu måste jag försörja alla. Jag tycker jag gjorde mig förtjänt av något speciellt. Riktigt speciellt. Och det unnar jag mig nu. Och sen behandlar han inte syssen som en syssen, utan som en sak som han betalar. Då spelar det ingen roll om det går sönder. Förmodligen behandlar han syssen som han gärna hade velat behandla sin gravida fru. Och när myran såg vad den unge mannen hade gjort, sa den: du får aldrig mer komma tillbaka. Men han menar, du får komma tillbaka. Men för det du vill göra måste du betala mer. Tre gånger så mycket. Vill ni vara flygvärdinnarnas lägenhet? Inna, den blonda flygvärdinnan, sitter vid bordet ensam i mörkret. Det enda ljuset är skenet från en gatlykta som faller in. Hon har ännu inte tagit av sig uniformen, den mörkblå kjolen, de mörka strumpbyxorna, högklackade skorna, halsduken. Framför henne, i ljuset av gatlyktan, ligger tanden. Tanden har ett hål. Det ligger framför kvinnan på bordet. Hålet går genom hela tanden. En människas framtand. Man kan se genom hålet. Jag undrar hur tanden hamnade i skuffan. Thaisoppan, nummer 6. Thaisoppan med strimlad kycklingfilé, thai, ingefära, starkt kryddad. Jag undrar vems tand det är. Vilka fruktansvärda smärtor den människan måste ha känt som tanden tillhörde. Hon har fortfarande på sig uniformen, strumpbyxan och kjolen. Normalt så klär hon av sig direkt när hon kommer hem från Solotan flygningar. Strumpbyxan och skorna. Hon ropar efter sin väninna som hon delar lägenhet med. Eva. Men Eva hör henne inte. Hon är i rummet bredvid hennes... pojkvän är där. Tanden ligger framför kvinnan på bordet. Kvinnan stoppar tanden i munnen. Smakar lite thaisoppa och den smakar lite blod. Hennes tunga känner efter i hålet på den främmande tanden. Sedan lägger den blonda kvinnan tanden på bordet igen. Och vad ska hon göra med tanden? Hon kan inte kasta bort den. Butiksägaren bor direkt ovanför butiken. Man behöver bara gå en trappa upp. Mannen är väldigt sust och säger. Jag har aldrig varit i din lägenhet. Du har aldrig varit med dig. Nej. Verkligen? Nej, aldrig någon. Kom. Det är ju bara... Kom. Vad är det? Mannen i Radikas skjortan öppnar en öl till och går utan att kunna tro sina ögon omkring i butiksägarens lägenhet. Det här är inte sant! Vad är det? Butiksägarens lägenhet är ingen lägenhet utan snarare ett slags lager! Det är fullt upp till taket med varor, ris, nudlar, salt och det är fullt proppat överallt. Torkad fisk, korv. Det här är ingen lägenhet. Varför inte? Det är ju ett lager. Lager, vad är lager? Ett varulager! En förråd är viktigt. Det är otroligt viktigt att ha ett förråd. Folk tänker inte på det på sommar. Men när vintern kommer, då går det bli kallt. Jag får gräva i tunnel! För att komma.
inga. Flygvärdinnan sitter vid bordet ensam på natten utan ljus. Det enda ljuset är skenet från en gatlykta. På bordet framför henne tanden. Tanden kastar en skugga. Så vad ska jag göra med tanden? Jag kan inte kasta bort den. Jag kan inte hålla den heller. I rummet bredvid säger Eva, den andra flygvärdinnan, till sin pojke. Titta va? På gyllene draken då tidigare så hittar Inga en tand i sin soppa. Vadå? Soppa. Det är hos kinesen, tajsoppan nummer 6, en människas framtand. Jag har aldrig hittat någon tand i min soppa. När Eva och hennes pojke träffades sa han till henne, du ser ut som en barbidock. Du ser ut som en barbidock. Och när det sände ihop sa hon till honom, nu är du Barbie-knullaren. Nu är du Barbie-knullaren. Quack! Quack! Ja! Ja, jag är Barbie-knullare. Syrsan, i det lilla rummet, i myrans mörka förråd. Här finns det en nyckel. En stol. Ett bord. En säng. Ibland tänker den att vintern kanske ränner förbi. Jag skulle vilja titta efter för att se om sommaren har kommit, men den är rädd att någonting skulle kunna hända på vägen, att den inte kommer ut helskinnad. På Tai Chi i Vietnam, restaurangen Gyllene Draken. Den lille snutan inte blöda!
Om vi bara kunde hitta tanden. Tanden är borta! Nummer 30. Bami Gorel. Vokkade nudlar, kycklingfilé, räkor, curry, citrongräs, medelstadskryddad. Han är vit som ett lakan. Så ändå är det alltid varmt. Varmt, jo, här är varmt. De gas någon här är varmt. Det är kallt. Han är en blodcirkulation. Har du pratat med din mamma? Genom hålet i munnen? Det är blodcirkulationen. Du måste ringa henne oftare. Nummer 21. Ra serveras på värmeplatta. Bläckfisk med vitlök, chilipeppar, brödsaker. Och sedan lamlar den lille ner från kallen. På natten, i lägenheten hos Hans, han som äger livsmedelsbutiken. Mannen i Rantikan Sotto. De idag har separerat definitivt från sin fru. De hade lärtkänna en annan man när hon repeterade i gården. De lyssnar på musik med hög volym, mycket hög volym. Det är precis på gränsen till Stupula. Precis på gränsen. Musiken är på väldigt hög volym, det susar i arenan på mig. Lägenheten är mörk som har fönsterrutorna förtejpade men rutorna inte tejpade. Det står bara hyllor framför alla fönstren och hyllorna är fulla med saker. Hyllor och skåp, allihop fulla med lagervaror, ris, nudlar, salt, socker. Och mellan alla hyllorna och skåp står två soffor. De sitter i sofforna. De är kraftigt berusade. De kan knappt röra sig. På gyllene draken. Den lilla är kritvit. Han är vit som en lilla. Vit som en törnsbärsblomma. Han är död. Han är förbjuden. Nummer B5, bokshavshav 8, bockar bit med kinakål, paprika, vietnamesisk svamp och bambuskott, lök, vitlök, curry. Kinesen har förblött. Han ligger mellan de röda och blå kasmaskorna på golvet i det lilla köket på Kina Thai Vietnam-restaurangen Gyllene Drake. Syrsan i det lilla rummet i myrans mörka förråd. Här finns det mycket. En stol, ett
bord. En säng. Ibland tänker hon att vintern kanske redan är förbi. Den skulle vilja titta efter för att se om sommaren har kommit. Men den är rädd att någonting ska kunna hända på vägen. Att den inte kommer ut helskinnad. Eva, den mörkhåriga flygvärdinnan och hennes pojkvän. Ja, jag alltid kallar honom för Barbie-knullaren. Och i början tyckte han kanske att det var roligt. Och sen tyckte han inte att det var så roligt längre. Och sen tyckte han att det var roligt igen. Ja, jag vet att det är ett dumt ord. Barbie-knullaren. Och jag vet inte varför jag slutar kalla honom det. Ja, jag är för ung för honom. Jag undrar vad han känner när han rör min kropp. Som är så ung. När jag rör vid hans kropp känner jag ålder. Men han ser bra ut. Han är en attraktiv man. Men jag känner ålder på hans hud. Tycker mycket om honom. Men samtidigt kanske föraktar jag honom. Kanske lite också. Eller jag föraktar mig själv. Och det är därför jag kallar honom barn. Kort paus. Om jag hade kunnat vara någon annan än den jag är. Om jag hade kunnat vara någon helt annat än den jag tvingas vara. En annan människa. Kort paus. Om jag fick önska mig något. Om jag får flyga din nav. Barbie-knullaren älskar inna. Och om Barbie-knullaren inte längre var Barbie-knullaren. Och vi kunde byta någon gång. Så att jag är piloten som fortfarande är attraktiv. Som flugit över alla gränser till vartenda land på jorden. Och han är den vackra flygvärdinnan. Som tills vidare. Ägnar sig åt att bära ut mat i ett dårande rör 33 000 fot över vattenytan. Hur skulle det vara? I köket på Gyllene draken ligger den lilla kinesen, den nya, han som letar efter, eller har letat efter sin syster, död på golvet mellan gasflaskorna. Han förblödde med vindens hastighet. Här kan han inte stanna. Vira inte döda kineser i en matta som jag har tagit väl på bägge längst fram på Gyllene draken när det var en konstnuka tog på restaurangen. Det är matta med den Gyllene draken som den döda kinesen alltid ville ta sig närmare till på därför att det inte finns sådana mattor hemma hos honom. Nu är det för sent. Gyllene draken stänger. Ljuset släcks i restaurangen. Neonskylten och de röda lyktorna utanför släcks. Klicket från ljusknappen. En av kockarna stänger dörren utifrån. De andra går ut från restaurangen genom bakdörren. Vaxarna bär en upprullad tung matta. En varm natt. Syrsan tänkte att myran kanske hade somnat, trots allt oväsen. Därför kom hon
ut ur rummet klockan 1:30 på natten. Men myran hade inte somnat. Den var vaken. Eller nästan vaken. Och den hade besök av en man i randersjon. Och han var vaken. Och där satt de bägge två och drack och rökte och musiken var på väldigt hög volym så att man knappt stod ut. Då står plötsligt en ung asiatiska i rummet. Jag säger hallå. Var kommer du ifrån? Han säger hallå, var kommer du ifrån? Här, titta vem som är här. Här, vad fick du tag i henne? Mannen i randiga skjortan säger till Syrsa. Så vacker du är. Kom hit, säger han. Sätt dig här. Han har något sårat. Grovt, ondskefullt i sin rusiga blick. Den där blicken känner Syrsan till. Nej, men så du ser. Du behöver inte vara rädd. Vi sitter här med vän Haro. Vi har druckit lite, okej. Det är väl inte förbjudet. Men hallå där. Sätt nog, jag spiller av misstag ut lite öl. Det är inte farligt. Jag torkar upp det sen. Vad säger du? Det är inte farligt. Jag torkar upp det sen. Du behöver inte vara rätt. Inte för mig. Det är så vackert. Med de smala armarna och benen. Vet du vad du ser ut som? Du ser ut som en gräshopp. En kinesisk gräshoppa! Otroligt, vilken uppenbarelse! Mitt i natten! Plötsligt står en hel fjärran kontinent mitt i rummet. Du har ju inte tusentals år av historia. Historia! Fattar du? Kina! Den kinesiska muren, gula floden, silenvägen, uppfinningen av klotet och bokbrukarkonsten. Det är där du kommer ifrån. Du kommer med från Kina, eller hur? En miljard kineser, satan! Det är där du kommer ifrån. Du kommer med från Kina, eller hur? Kom hit, sitt dig ner. Kom så får vi prata. Kom hit, kom. Ute på staden. På natten. På en bro över floden. De fyra asiaterna och den döda unge mannen invirade i en matta. Som annars brukar hemma hänga hos den på restaurangen. Tänker ni verkligen kasta ner honom på bron? Ja, vad ska vi annars göra med honom? Jag vet inte. Kasta honom någon annanstans. Så där gör
oftast på gatan. Jag hoppas att ni inte kastar mig från bron. Jag undrar hur det är att falla ner från den här bron. Nej, jag har honom inte lika kvar på gatan. Vad vill inte falla om han vill låta när hon lika kvar på gatan? Jag hoppas att ni inte kastar mig från bron. Vi kastar honom bara från bron. Från bron? Ja, vi kastar honom från bron. Vi häver upp mattan på bronräcket. Vi måste vända den en gång till och sen rulla det ut honom. Där är den igen. Gyllene draken. Om jag bara hade tittat på den förut. Den ville ju titta på en lupa. Jag kan nästan ta tag i den. Jag fladdar mattan för ett ögonblick i vinden. Farväl. Thank you.
dog för 2 år sedan. Tråkigt. Min syster. Nej. Jag hittade inte min syster. Det var inte så lätt. Har hon inte kommit tillbaks på hela den här tiden? Jag vet inte. Jag vet inte vad det blev av henne. Jag vet inte. Hur skulle jag kunna hitta henne? Vem vet var hon är och med vem och vad hon måste göra där för sina pengar? Kanske jag slagit sig ihop med någon. Att de inte hör av sig kan vara ett gott tecken. Hon kanske städar någonstans. Eller så dansar hon. Ringde hon aldrig? Hon kanske inte kan ringa. Det kanske inte finns någon telefon där nu just nu. Så är det kanske. Hon kanske sparar och föredrar att inte ringa. Hon sparar hellre till senare. Hon kanske hör av sig snart. Butiksägaren gråter. Den blonda flygvärdinnan i sin lägenhet. Hon tar tanden från bordet och tappar den i fickan på sin flygvärdinnauniform och går ut ur lägenheten. Från ytterdörren till lägenheten på första våningen donar musik på hög volym. Det är butiksägarens lägenhet. Inte en människa på gatan. Staden på natten. Ljusen i fönstren, lite trafik. Snart är hon på bron över floden. Och då kommer kineserna emot henne. Eller är det nu vietnameser, hela familjen. Om det nu överhuvudtaget är någon familj, det är från Gyllene Draken. God kväll. God kväll. Klockan så här sent. Ja. Ja, en liten promenad bara. Artigt. Och ni är också uppe så här sent, det är verkligen sent. Ja, det är sent, men jag är inte trött. Inte alls trött. Nej, jag är inte trött. Och nu skulle Inga kunna säga, men titta här. Den här tanden hittar jag i min soppa idag. Hittar jag soppan nummer 6. Fanns det några kycklingfilé, tajfar och tomater hos er på Gyllene Draken, men hon säger det inte. Ja, då så. Ha en fin kväll. Ja, tack.
Ni också, godnatt. Godnatt. Den blonda kvinnan på bron. Kineserna är borta. Mitt på bron stannar hon upp och ser ner i det svarta vattnet. Hon tar tanden ur fickan och stoppar den i munnen en gång till. Nu smakar den inte längre ett blod och inte heller tajsoppa. Hon spottar ut den som en körsbärskärna. Jag spottar ut tanden i floden. Tanden i luften för ett ögonblick. Sen slukar mörkret under bron tanden. Kvinnan kan varken se eller höra hur tanden faller ner i vattnet. Inte ett ljud. Inga ringar på vattnet. Ingen, förutom den blonda kvinnan, vet att det från och med nu ligger en tand på floden. Tanden är borta. Som om den aldrig hade funnits.